3311 i matte 2b och matte 2b ser vux. och 3167 i matte 2a. Eh, diagonalen på en kvadratisk bord är 1,7. Beräkna bordets omkrets och area. Ska vi titta först. Så. Så om vi säger att sidan är x, det vet inte vi. Och den här är 1,7 meter. Så att vi ska räkna x först. Då har vi x upphöjt till 2 och Där har vi x upphöjt till 2 är lika med 1,7 upphöjt till 2. Eh, då har vi 2 x upphöjt till 2 är lika med 1,7 upphöjt till 2. Dvd är med båda led med 2 så har vi x, den här blir 1. Så x upphöjt till 2 är lika med 1,7 Upphöjt 2 två med 2. Tar vi rutan ur av det. Så har vi... Nej, jag skulle inte göra det än. Som ni ser nu, så har jag x upphöjt till 2. Jag skulle kunna tänka på det nu, direkt nu. 1,7 upphöjt till två med 2 så får jag 1,4. 4,5 så 1,4 meter. Så om jag går till b nu då. Arjan är samma sak också som sidan gånger sidan, alltså x upphöjt till 2. Och det är samma sak som 1,4 meter. Ska vi ta x nu då. Arean. A är omkretsen ju. Ja. Så vi omkretsen, omkretsen är lika med Fyra stycken x, men det vet inte vi x än. Vi har inte räknat än. Så har vi... Tar vi ruten ur. Om vi tar x upphöjt till 2 som är eh, 1,445. Fem där. Så tar vi ruten ur av båda. Så har vi x är lika med ruten ur 1,445. Så omkretsen där nu då är 4 multiplicerat med roten ur 1,445. Och vi räknar det med mina räknare. Så 1,4 ah, multiplicerat med roten ur 1,445. Så har vi 4,8 meter. Vad är det jag gör nu? 4,8 meter